fan, det kommer bara lastbil fram. Men kan vi teamworka nu? Men det var som fan också. Yes. Åh, oh, det här spelet är cancer. Man måste bara mörda allt man ser. Men vad fan var det? Typ ramla av indraget. Han är på... Min karaktär är gjort av papper. Han är gjort av papper. Andreas. Om du följer mig här. Vidare. Vi är så aggressiva. Han är på taket där uppe igen. Han är på taket. Men det har du sagt i minuten. Han är inte på taket. Jag vet. Han är på taket. Han är på taket på en annan byggnad. Man är på, då är han på taket. Vad Vad fan? Det var det sämsta. Vad var det för jävla call out? Han är bakom väggen fast det är en annan vägg. Vad fan är det? Han är på taket fast det är ett annat hus. Vi har aldrig ens sagt vilket hus spelar fucking roll egentligen. Jo, nu säger jag vad han är. Är han på taket i ett annat hus? Ja, precis. På plats, inomhus, på taket. Kan han bara dö eller? Jag följer bara efter Dotta, jag vet inte vad jag ska göra. Inte jag heller, så att jag... jag ringer en kopetter. Vi är båda såhär, vad fan ska vi göra för någonting? Jo, men de bara typ, han är på taket, ja, men vilket jävla tak? Som att det finns ett tak i den här. De där tål för mycket, jag orkar inte mer. Jag vet, 30 jag har skjutit asmycket med missiler också. De är på mig! Det laggar sönder! Hjälp! Jag har skjutit en 10 missiler på fanskapet. Oh shit! Nej, någon lockar på mig. Han kommer dö. Han är på taket! What? Men... Vem är på taket? Men den där jävla vippen! Men han är på tak 50 mil bort. Precis. Bria. Jag fick äntligen den här jäveln. Det här kommer inte gå bra med avsläggelsen. Flyg lågt när du ska ut från basen, annars tar de dig med Samsung. Men det är ingen som skjuter på mig ens. Nej, men det kommer sen. Det är inte en jävel, jag har inte så efterlyst. Nej. Jag vet inte vad, om det var, jag vet inte varför, om jag är typ ghostpiss eller någonting med det. Jag har bara den här typ väntarsaft och saken. Vi är med ett event tror jag. Andreas is off the radar, oh my god. Ja, men jag ska dra mig en jävla buss nu, jag vill inte bli sprängd. Jag gillar att vi har typ hämtat varsitt ghetto nu bara. Vem vill ha fika bröd? Fällan bjuder på fika. Vi måste åka buss. Vill ni ha fika i er jävla bussresa, men ni kommer aldrig hit då. Vad fan, ska jag ringa en buss eller? Jag har en buss, jag är på väg. Ja, men du hade ju ingen buss. Alltså, hur kan vi diskutera bussar fortfarande? Jag har en buss nu, jag är på väg nu. Ja, herregud. Det är tragiskt. Vad fan är ni? Jag är på väg dit. Vill ni ha fika i er jävla bussresa eller? Ja, tack. Fäll upp ju lite. Nice. Nice. Hela resan är räddad. Ja. Fika på plats, yes. Har du stängt av radarn, Andreas? Ja, på plats. Ja. Och Gryvik dricker mörda någon. Jag mördade någon. Med jetplan. Jag sköt bara överallt. Det var länge som man sa att du mördade någon med jetplan faktiskt. Jag har aldrig gjort det förut, tror jag inte. Jo, då har du. Inte ofta i alla fall. Nej. Oh, jävlar, han fick en riktig örfil på käften. Han är död. Jag vet inte om man kan få en örfil på käften. Men, en örfil på käften. Mm. Alltså det heter okay, bara örfil, cool. Så jag alltså lägger bara örfil. Kommer eller? Vänta. Turk ja, är min hemland. Ja, men den är araben här någonstans. Skynda på brorsan, tack till oss. Nej, han satt en bounty på dig. Fuck that. Va? Say well. Alltså Stunkido satt en bounty på dig. På mig? Japp. Men trevligt. Dotta ingen kars. Va, på mig? Okay. På plats? 7 has repeatedly passed alltså... the wanted level. Det var inget däck kvar. Ja, det står. Nej, att jag kan terminera. Vi har ett däck kvar. Just det, ni ska få en lön också. Just ja, det. Cash. Nu ska vi se, så mycket pengar nu. Alltså, snart behöver vi en ny bil, grabbar. Menar du? Nej. 30 och 30... Spräng inte den där. Nej, jag väntar. Sådär. Nu. Sådär, varsågoda. Tackar. Fan, fick jag ännu mindre.
Jag fick mer. Vad fan var det? 294. Jag är inte med dig. Ja, men det är de som snålar redan. Men jag mördade ju han som jobbade där. Nej, det var jag som slog ner. Nej, jag mördade honom. Jag sköt ihjäl honom efteråt. Okej, okay, men jag slår honom. Jag kommer dö. Nej, det är lugnt. Jag tror han satt en bounty för att han ska kunna ta oss när detta. Se vad vi gör. Att han siktar in sig på multikill här. Ice Age här. God, som fan, alltså jag kan inte svänga ordentligt. Det spelar ingen roll, det kan vi aldrig göra ändå. Va? Den här bilen smälter in. Ja. Absolut, den sticker inte alls ut. Men ingen tror att man rånar med så här trasig bil heller. Det är sant. Nej, för man har ganska skicklig förfarer som kan köra. Det är lätt att gå bättre för oss när vi åker runt i den här än när vi åker runt i helikopter. Det gör det. Ja, ja. Det var inte bättre för gatulamporna dock. Andreas, vad vill du ha för godis? Jag vill ha Haribo och gott och blandat. Vad vill du ha gott och blandat? Nej, exakt man. Ingen tror att man rånar med polisbil. Det är skitsmart. Så en gott och blandat, en knark och en Big Haribo nappar också. Fruktnappar. Ja, ja. Men vi kan ta djungelverol också när vi håller på liksom. Ja men du ska jämt få lite vinigum. Okej, ryck i kryckan och så stannar vi här. Jag försöker. Vi gör, aj, dörren ramlar av. Den ligger på min mage. Det är lugnt. Okej, djungelverol, Haribo och 15 Bigmans. Bakom. Men det är psychos här, sådär. Han är död. Vänta, har han bil någonstans? Bakom oss. Glöm inte gott och blandat. Vart var bil? Du kommer dö, du kommer dö. Vår bil sprängde. Vad fan, när vi gick in så var det ju typ hel. Och nu ligger den på taket och brinner. Glöm gott och blandat, vi kan inte bära någonting för vi har ingen bil. Men du tog pengarna eller? Va? Nej. Nej, du tog inte pengarna. Jag mördade han och gick ut. Jag har ingen polis efter mig. Jag kan bara ta pengarna. Jag har inte heller någon polis. Vad fan, det går inte träffa när han sitter sådär. Men han hackar ju typ. Nej, det går inte träffa dem. He's the master of glitching. Hans huvud är ju där. Va? Jag kan inte sitta ner. Och så får jag och så dör smäll. Vi. Vad fan var fucking det? Ass. Han fick betala 20 000 bilen ändå. Ja. Vad fan är min sån? Jag tror inte han bryr sig dock. Nej. Han fick upp koden lite i alla fall. Nu tar vi vårat team igen i polisbilen här, jag kan inte råna butiken. Det går fan alltid bäst när vi gör det. Ja. Teama upp i polisbilen bara. Men polisbilen har ingen dragkrok med den här. Nej. Men hoppa in för fan. Och nu var det någon som sköt de här... Jävlar. Hej. Här är Andreas karaktär lefta. Eller så är det bara hans min. Nej okej, det var ingen. Och vad fan, Andreas lagar ur eller något? Drive, motherfucker! Nej, Andreas är där! Jag är också här. Men vad fan! Precis när jag kom hit!